Dennis Strandberg, helsingborgare. Du har inte kört här så mycket. Du har inte kört så mycket i Sverige egentligen. Berätta din bakgrund. Ja, jag har kört go-kart och sånt innan. Så började jag med racing 2013. Och då körde jag en säsong här hemma i Gnetta. Sen stack jag utomlands, för racing just då i Sverige var väldigt, väldigt låg. Så då tänkte jag, om man ska bli något kanske man får dra utomlands. Så jag stack till England och körde där. Två fulla säsonger, en säsong i Gnetta GT5 Challenge och en i British GT. Sen förra året så blev ett mellanår. Vi provade lite olika, körde bland annat ett race i TSR i Tyskland, finalen där, som gick väldigt bra, och jag fastnade ju för bilen direkt. Så tyckte att det var någonting att titta på till år, och vi har försökt här med Lestrup Racing och få ihop det till i år. Vi är inte riktigt där, men vi jobbar på det. Vi hoppas att ett bra resultat kan väga upp lite. Men än så länge ser det ju rätt okej ut, tycker jag. Ja, TSR, det är ett nytt koncept, en billigare lösning. Vilket innebär att det kan bli gott om folk i racen. Här är 18 ekipage på knutstopp som testar, kommer att bli över 20 premiärer. Vad tror du det betyder för svensk racing? Ja, men det betyder jättemycket. Jag menar, tar vi bara förra året så 10 bilar. Alltså det är ingen som vi tittar på, det är ingen som vi kör. Men nu så är det en ny tändning för alla. Det är nytt folk i SSCC, det är nya förare och nya team. Det blir roligare. Allting kommer att bli så mycket bättre för när man är i år. Liksom. Det är helt klart. Ja, alltså det här är ju ett bra test, men sen vet man ju aldrig. Alla kör ju... Ingen kör ju på lika villkor förrän vi kommer till kval och race nästa vecka. Men än så länge så ser den ju tuff ut. Jag menar, vi är 13-14 bilar inom en sekund. Så det är ju inte så att det skiljer jättemycket. Men det gör ju också saken kul. Jag menar, då är det extra viktigt att lyckas i kvalet. För att du ska... Jag menar, du har en liten tajt bana med 20-22 bilar. Det blir svårt att köra om. Så det gäller att vara med från början. Och konkurrensen överlag tror jag är väldigt hård. Det är ju helt klart, det är ju det här som är svensk elite racing, och det syns ju. Jag menar, det går fort på hela vägen egentligen. Det är inga stora fartskillnader, så det är kul. Målsättningarna, första testdagen här visade väldigt, väldigt bra tider och så. Det är samtidigt många inom en sekund. Har du redan nu kunnat sätta upp målsättningar inför det som komma skall? Så jag har ju alltid samma målsättning, troligtvis som 22 andra förare här, det är ju vinna, men ska man vara realistisk så i alla fall en topp 3, topp 2.